samarbete med printworksmarket.com och jag har fått hem 4 stycken böcker med kvinnliga förebilder och ikoner genom tiderna. Det är en serie på som sagt 4 böcker och de ser ut så här. Det handlar om Ella Fitzgerald, Amelia Earhart, Marie Curie, Coco Chanel och så sa jag Ella Fitzgerald. Det var 4 stycken böcker och de är helt fantastiskt illustrerade också även inuti. Nu har en av er chans att vinna hela den här bokserien. Och vad har du de här böckerna gemensamt med kvinnorna, gemensamt med våra barn och elever? Jo, det var också små människor en gång i tiden med väldigt stora drömmar och som också lyckades och blev ikoner för väldigt många människor. Så in på mitt roliga klassrum och på Facebook i hjälp av läraryrket för att ha chans att vinna de här fantastiskt fina böckerna. Ha en bra dag, hejdå!